Mitt namn är Mårten Hellberg. Jag är vd och medgrundare till OrganoClick, ett grönt kemibolag som jobbar med att ersätta plaster och olika typer av problematiska kemikalier med biobaserade lösningar. Men min resa med OrganoClick startade för 19 år sedan när jag träffade 2 stycken professorer. En professor i organisk kemi vid Stockholms universitet och en professor i cellulosakemi vid SLU i Uppsala. Och de hade sedan mitten av 90-talet forskat runt olika naturkemiska processer. Alltså vad är det rent kemiskt som gör att träd blir så starkt? Eller vad är det som gör att blad blir vattenavvisande? Eller varför finns det vissa träd som brinner sämre än andra träd? Vad är det för naturbaserade ämnen som bygger upp de här strukturerna? Och syftet med den här forskningen det var helt enkelt att hitta lösningar på de här problemen. Alltså, vi har jätteproblem idag med plaster som flyter omkring i haven. Vi har massor av olika problematiska kemikalier som inte bryts ner, mikroplaster som finns i naturen och så vidare. Den forskning som de jobbar med det är en forskningsfält som kallas för biomimetik. Det är helt enkelt att man tittar på naturbaserade processer och försöker efterlikna det i en industriell miljö. Och det är ett forskningsområde som växer väldigt mycket nu för vi är beroende av olja i våra kemikalier och det här oljeberoendet måste vi även bryta där. Det är både utifrån ett koldioxidperspektiv men också utifrån ett nedskräpningsperspektiv. Och det de hade utvecklat när vi startade bolaget det är en teknik som vi kallar för modifiering av cellulosafiber. Vi kan klicka på organiska molekyler till ytan på cellulosafibern som då finns i trä, som finns i papper, som finns i textila material och olika typer av industritextiler. Och beroende på vad vi klickar på så kan vi då få olika funktioner på de här materialen. Idag, 19 år senare, har vi utvecklat och kommersialiserat tekniker för att skapa vattenavvisande material, starkare material, fettavvisande material, flamskyddade material och material skyddade mot röta. Och det beror på vad vi klickar på helt enkelt. För vi har liksom en verktygsbox med olika sätt att klicka på de här molekylerna. Rent kommersiellt så är vi idag inne i 3 stycken affärsområden där grunden för de här är från samma typ av grundkemi, alltså vi klickar på de här organiska molekylerna. Idag jobbar vi med att ersätta plaster, alltså plastbindemedel i någonting som heter non-woven. Och non-woven textil är ett material som är mitt emellan vanlig textil och papper. Man kan säga att det är en form av mjukt papper. Jag kommer komma in lite mer på det, vad det innefattar för applikationer längre fram. Men det är mjuka typer av papper. Vi har världens första biobaserade textilimpregnering, Organotex med vårt varumärke som nu växer väldigt, väldigt starkt. Förra året så hade vi en tillväxt på mer än 30% av det här varumärket. Vi tar nya kunder hela tiden. Jag kommer gå in lite mer på vad vi gör där. Och sen har vi också ett biobaserat träskyddssystem och det här har vi hållit på med länge men vi har nu en generation 2 sedan 3 år tillbaka som vi jobbar med och implementerar i träskyddsindustrin. Idag då, 19 år senare, vi är ett producerande bolag. Vi har fabrik uppe i Arninge industriområde, 5000 kvadrat med en rätt stor produktionskapacitet. Vi omsatte förra året 127 miljoner kronor. Vi exporterar till ungefär 20 marknader idag och har ett 40-tal medarbetare som jobbar med detta. Från då produktion till FoU och försäljning. Och vi har liksom huvudkontor, FoU-center och säljkontor uppe i Täby. Om vi hoppar in lite grann på de olika affärsområdena, vad vi gör mer specifikt. Och vi börjar med det området som jag nämnde omkring non-woven textiler. Vi tar upp det här. Det är faktiskt, här finns våra produkter. Det här tillverkas av Duni, världens största tillverkare av såna här servetter som finns på restaurang. Och en sån här servett, den innehåller traditionellt 85% cellulosafiber men 15% plastbindemedel. Och det vet man inte som konsument att en sån här servett innehåller plast. Man tror att det bara är papper. Men de här plastbindemedlen de adderas för att den inte ska lösas upp om den blir våt. För ett papper som blir vått, ja, det faller ju sönder. Och de här typerna av produkter blir våta av sin natur om du torkar av någonting. Så du har tillsatt 15% plastpolymer i en sån här servett. Här har vi utvecklat ett biobaserat bindemedelssystem som då, där vi tar biopolymerer från olika sidoströmmar inom livsmedelsindustrin. Bland annat från apelsinskal, men även från havreskal och vetekli. Så här jobbar vi ihop med bioraffinaderier som då renar fram polymerer från apelsinskal. Och apelsinskal, var kommer det ifrån då? Jo, juiceproduktion.
Det produceras en herrans massa juice och då blir det en massa skal över som man bara slänger normalt sett. Och här jobbar vi då för att rena fram de här polymererna och vi har då lyckats få fram system som efterliknar de plastbindemedel som historiskt har använts i de här servetterna. Idag så har Duni implementerat vår teknik i en majoritet av sina produkter, så det är en stor kund till oss. Vi skeppar och totalt sett inom det här området så ersatte vi förra året ungefär 2000 ton plast med våra produkter. Så det börjar bli rätt stor skala som vi faktiskt nu producerar och levererar. Andra områden där nonwoven textil används, det är inom hygien, alltså blöjor och bindor, de här mjuka materialen som finns i de produkterna. Det är inom jordbrukstextiler, det är inom vanliga trasor, våtservetter. Och där finns bindemedel i de här olika områdena. Det vi har kommit längst det är inom det här området, men vi håller på att implementera oss även i de andra områdena. Så vi har många utvecklingsprojekt ihop med aktörer som vill komma ifrån plastbindemedlen. Men det är inte lätt. Det är en väldigt stor utmaning. Det är väldigt långa cykler. De projekt som vi har kommit igenom och fått fram, det har varit mellan 3 till 5 års utveckling tillsammans med kund. Så det är väldigt långa delar. Men å andra sidan, när man väl kommer in, ja, då sitter man rätt bra där. Det är en nischmarknad. Den är värd ungefär 2-3 miljarder kronor per år. Men den totala marknaden, det är ungefär 20 stycken stora koncerner som står för 80% av marknaden. Så det är en ganska begränsad grupp av kunder vi måste vända oss mot. Men vi är liksom en liten del av den totala produkten. Och det är en väldigt kritisk del. I och med att det måste finnas där för att produkten ska funka. Vårt andra affärsområde som är då mer konsumentinriktat, och här har vi då Organotex, vårt textilimpregneringsmärke. Här paketerar vi då produkterna i lite mindre förpackningar, men det är fortfarande produktionen sker med samma typ av produktionsutrustning. Men i fallet med industrikunder då skeppar vi i tankbil. Här skeppar vi ut i 1 liters eller en halvliters förpackningar. Men Organotex är alltså världens första helt biobaserade textilimpregnering. Traditionellt har man använt sig av en kemikaliegrupp som heter PFAS eller fluorkarboner. Det har nog många av er hört talas om. Det är det som har förgiftat vattnet i Kallinge och i Örebro med brandskum, men det används också då för textilimpregnering. Och det är här vi har tagit fram en produkt som kan ersätta PFAS i textilimpregnering. Idag ska jag säga att vi är det ledande varumärket i Sverige. Vi börjar växa också rätt kraftigt i övriga Norden. Och i Nederländerna har vi faktiskt tagit en ledande position också. Där är vi det ledande varumärket. Vi fick Nederländernas största outdoor-kedja är våran kund, och de säljer nästan bara Organotex i dagsläget. Vi håller också på att expandera in i Tyskland, i Alpregionen. Vi fick förra året Italiens ledande outdoor-kedja som ny kund. Vi fick Belgiens ledande outdoor-kedja som ny kund också. Så vi expanderar väldigt snabbt just här, och här har vi haft en väldigt fin tillväxt under året. Det här också, det är nischmarknader. De är värda 1,5-2 miljarder kronor på global basis, men det är framförallt Europa och USA som är marknaderna för detta. Men det är sådana här marknader som vi tycker är väldigt intressanta, för det attraherar inte heller de största drakarna. Så konkurrensen blir liksom begränsad. Så det är inte så att det vimlar av aktörer som hoppar på de här, utan vi är rätt unika liksom med det vi håller på med. Slutligen så har vi då vårt träskyddssystem, och det här är för industriella applikationer. Vi samarbetar här med Nordens ledande träimpregneringsbolag Bergs Timber, som använder vår teknik i produktionen av färdigt virke. Det här området har ju det som har haft det tyngst under de senaste åren, i och med att det är så mycket fokuserat mot byggindustrin. Och byggindustrin har har haft en tuff period under de senaste åren. Men vi tror att det börjar att närma sig någon form av bottennivå i alla fall nu, så att vi ska kunna se att det blir en vändning här framåt. Här ersätter vi då tungmetaller och olika typer av biocider med en liten molekyl som heter zirconium, som används faktiskt i tandimplantat. Och det här tandimplantatet, varför man har ett tandimplantat, är för att det står emot bakteriella angrepp väldigt bra, alltså mikrobiella angrepp. Och då har vi insett att den här fungerar väldigt bra för träskydd också. Det här är vår andra generations träskyddssystem ska nämnas, som lanserades för 3 år sedan. Men det här ger ett väldigt bra skydd mot röta.
Vi jobbar ju väldigt aktivt såklart med innovation. Vi är ett innovationsbolag. Vi kommer från akademin från början. Vi har idag en egen FoU-grupp som leds av Maria här. Och där vi har ett labb uppe i Arninge också, där vi utvecklar våra nya produkter. Ett avancerat labb där vi även har pilotutrustning för våra kunders processer, produktionsutrustningar, så vi kan imitera vad de gör i vår utveckling. Vi har idag runt 20 patentfamiljer som täcker våra olika tekniker. Och det är en viktig del av det vi jobbar med, att vi har ett bra IP-skydd för våra produkter. Produktionen, vi har byggt upp en stor kapacitet. Vi har 5 000 kvadratmeter produktion uppe i Arninge ungefär. Vi har en kapacitet på ungefär 20 000 ton per år. Och det har vi byggt upp med intention för att vi ska kunna växa mycket utan att behöva ta nya stora investeringar. Och ni ser ju själva, förra året så producerade vi 4 000 ton, så vi kan mångdubbla vår produktion utan att behöva egentligen addera så mycket capex till vår verksamhet idag. Så med en bra tillväxt då blir det en väldigt stor utväxling på den affär och den infrastruktur vi har i dagsläget. För våra konsumentprodukter har vi också då fyllningslinjer som vi har integrerat i anläggningen, så då går liksom produktionen av kemi direkt över till fyllning, och så kan vi fylla då flaskor. Där har vi en kapacitet på 2 miljoner flaskor per år. Förra året så fyllde vi ungefär 1 miljon flaskor, så att vi kan dubbla även fyllningen utan att behöva addera mer fyllningskapacitet. Och vi skeppar ut från tankbilar till våra stora industrikunder till 1000 liters fat till de här små inre konsumentprodukterna. Så allting sånt sker under samma tak. Några av våra kunder som vi jobbar med. För nonwoven-sidan är det ju industrikunder. Det är Duni som jag nämnde tidigare. Ahlström är världens näst största nonwoven-bolag. De lanserade precis nu en ny produkt. Kommer visa den här om en liten stund, men det gick vi ut med i förra veckan. Sharpcell, också en stor finsk tillverkare av nonwoven. Magnera, världens största nonwoven-bolag. De heter tidigare Glattfelter, men nu har de bytt namn till Magnera. Också en kund som vi börjat jobba med, som nu börjar komma igång så smått. Och sen på trä och på våra konsumentsidan, då är det mycket återförsäljare inom byggvaruhandeln och outdoor- och sporthandeln. Och för Organotex blir vi allt mer internationella. Där har vi ledande outdoor-försäljare över hela Europa nu snart, som är våra kunder. Hoppar vi in på 2024 och tittar lite grann på hur det föll ut. Jag ska säga, det var tufft på byggsidan och även på nonwoven-sidan. Jag kommer komma in lite mer på det. Men på konsumentsidan hade vi en jättefin utveckling. Vi växte med höga tvåsiffriga tal för Organotex. I Sverige tog vi Jaktia, inte Jakt, inte Fiske, som en ny återförsäljare. I Danmark så fick vi en Friluftsland som är Danmarks ledande outdoorkedja som en ny kund. I Belgien fick vi AS Adventures som är Belgiens ledande outdoorkedja som ny kund. Sportler, Italiens ledande outdoorkedja, de kom också in som ny kund under 2024. Och för vårt andra varumärke BioClean så fick vi Bauhaus som en ny kund som var en drömkund för oss inom det här varumärket. Så det var ett väldigt bra år utifrån nykundsförsäljning på våra konsumentprodukter. Och där hade vi inom det här affärsområdet hade vi en 22% i tillväxt också under 2022, så det var ett väldigt starkt år. Men med Organotex specifikt så hade vi en bra bit över 30% i tillväxt. Vi lanserade även en del nya produkter. Vi kom ut med kanske en liten förändring. Vi kom ut med 100% biobaserad Organotex. Innan dess var det 98%. Så det var inte så mycket till, men vi tyckte den är viktig utifrån ett marknadsperspektiv att kunna säga att det är 100% biobaserat och inte 98%. Så att nu är vi helt unika med att ha en helt biobaserad textilimpregnering. Och med våra bindemedel så kom faktiskt det ut kaffelock, sådana här som man sätter på muggar med våra bindemedel. För där har man också använt plastpolymerer för att få till de här kaffelocken. Och nu har vi en kund som då har lanserat med våra helt biobaserade bindemedel, så att kaffelocket också blir helt biobaserat. Tittar vi lite grann på den ekonomiska utvecklingen, jag tänker jag zoomar ut lite grann här för att vi ska se den långsiktiga trenden. Det här är en 10-årsperiod som vi tittar på. Vi har haft i snitt under de här 10 åren en 20% i försäljningsökning. Om man även tar in det dåliga året 2024. Det var första året någonsin som vi inte haft en försäljningstillväxt. Men om man ser utifrån ett längre perspektiv så har vi växt med 20% per år i snitt.
Vi är nu väldigt nära att nå ett break-even på ebit-nivå. Det krävs egentligen 1 år till med normal tillväxt för oss, så är vi där på, och då har vi tagit oss över break-even på ebit-nivå. Så att det är ju den ambition som vi såklart har nu, att nu ska vi ta det här sista steget så att vi börjar kunna generera positiv resultatutveckling. Och så här nära har vi som sagt har vi aldrig varit. Det är lite till som behövs, så är vi uppe på ovanför break-even. Och det kommer av ett antal olika saker. Det här är en viktig komponent. Vi har hittat en kostnadsstruktur som vi nu känner oss rätt nöjda med att vi kan växa mycket med. Vi ser att vi har sänkt kostnaderna de senaste 2 åren sedan 2022. Kommer av att vi har rationaliserat lite grann i vår produktflora också. Vi licensierade ut ett segment som vi producerade tidigare, men som drog väldigt mycket kostnader och vi aldrig fick flyga själva internt. Men vi hittade en bra licenspartner som vi licensierade ut den tillverkningen till, och det gjorde att vi kunde sänka våra kostnader. Samtidigt fick vi en royalty från den här kunden istället. Och det gör att vi är liksom, lite till så är vi uppe på ett positivt ebit. Och ni såg att vi tog ett stort steg mellan 2022 och 2023. Och det här kommer lite grann av, vi har en väldigt hög skalbarhet i vår affär. När vi tar volym, då behöver vi inte öka våra kostnader i princip någonting. Så då blir det väldigt stora utslag också på rörelseresultatet. Och slutligen om vi då tittar på kassaflödet. Vi byggde alltså upp stor produktionskapacitet till 2021, vilket gjorde att det blev ett starkt negativt år 2021. Sen dess har det varit spikrakt uppåt. Och nu förra året så gjorde vi ett positivt kassaflöde från den löpande verksamheten på 3,6 miljoner. Så den här trenden, det är vår ambition att den ska fortsätta nu också. När vi rullar vidare in mot kommande år. Så det är definitivt det vi vill jobba mot. 2025. Det har börjat enligt plan, ska jag säga. Vi har fortsatt att ta nya kunder. Vi fick in Beckley som är Schweiz ledande outdoor-kedja för Organotex. Nu bara för 2-3 veckor sedan gick vi ut med den. Så det här är vårt insteg i Schweiz för Organotex, så att den här tillväxtresan fortsätter. Även Revit som är lite udda, men det här är världens ledande bolag för motorcykelkläder. De börjar nu använda Organotex för sina kläder, så det blir en ny stor kund till oss faktiskt. Och det är ett nederländskt bolag som säljer över hela världen. Så det är en kul affär som vi i ett litet annat segment än det vi normalt jobbar inom. Men det är klart, det behövs. Regnar när man åker motorcykel, då vill man inte bli blöt. Liksom. Så att man inser att det här är en viktig funktion för motorcyklister. Och det är ju sportmotorcyklar vi pratar om här. Den typen av kläder. Och sen så Ahlström då, som jag nämnde tidigare. Världens näst största tillverkare av nonwoven. De lanserade en produkt som inte är så vanlig i Sverige, men väldigt vanlig nere i Europa. Och det är alltså en produkt som du lägger in en liten bit nonwoven material i din tvättmaskin när du blandar tvätt med olika färger. Och då suger det här materialet upp färger så att du inte får någon avfärgning mellan olika kläder. Det är en jävligt smart produkt faktiskt. Och den finns på några ställen i Sverige, men det är inte alls så vanligt som vi har insett att den är nere i Europa där det är en väldigt vanlig produkt. Så de har sålt en sån här produkt under många år, men nu har de tagit fram en biobaserad variant. Tidigare har det varit plastbindemedel i den här produkten. Så det här lanserades nu, och nu har Ahlström lanserat totalt 4 produkter med våra bindemedel som de har kommit ut med. Så det här är en kund som vi verkligen växer med nu hela tiden. Fokus framåt till 2025. Fortsatt jobb med våra kundprojekt inom nonwoven. Det här vi kan ta nya större steg i omsättningsmässigt. Vi fokuserar på andra servettillverkare och även alltså våtservetter och sådana typer av produkter inom nonwoven-området. För Organotex är det bara fokus på vår internationella expansion. Vi ska in på flera marknader under året i planen. Och för träsidan så är det att vi fokuserar på nya exportmarknader här också för att kunna bredda vår bas av kunder. Och inte minst den sista delen. Nu ska vi liksom ta oss så att vi börjar generera lönsamhet och kommer tillbaka till ett bra tillväxtspår för oss under 2025. Så med det så tänkte jag tacka för mig. Ja, du fick applåder efteråt också. Ja, tackar. Ja.
De måste ju vara ett bra bolag. Ja, nu ska vi ta sista steget här till att bli hela vägen. Ja, just det. Jag förstår att det är spännande för dig, Mårten. Du är ju en pilot som vi investerare brukar gilla. Du har 8% själv av Organic-Click. Det stämmer. Ja. Och hur länge har du varit vid rodret? Ja, det är sedan starten. Jag var med och grundade bolaget för 19 år sedan. Så att det är en lång resa som det har varit. Men det tog 6 år innan vi kunde lansera första produkterna. Så det var ren FoU först. Och sen har det varit att bygga upp industrin och bygga upp fabriker och bygga upp säljorganisation och bygga upp affären. Liksom. Så det är ett ultramaratonlopp, en sån här typ av verksamhet. Det är inget sprintlopp. Liksom. Och det är lite grann det jag vill visa med den här 10-årsgrafen också. Att det är liksom det är verkligen jobba stegvis och gneta på. Och så kommer resultat också. Mm. Och ni har då era brands och sen har ni en grossistverksamhet, eller hur delar ni upp det? Nej, vi tillverkar bara egna produkter. Alla våra produkter är våra egna. Men vi jobbar mot industrikunder där vi inte är brandade på något sätt, utan vi är ju en komponent i deras material, och sen har vi då även produkter för konsument som är slutkunder av själva den gröna kemiprodukten. Så det är lite olika typer av affärer då, rent försäljningsmässigt och marknadsmässigt. Men där har vi olika säljteam som då fokuserar på de här olika affärsområdena. Så det är ju ett säljteam på konsumentsidan och det är ett annat som jobbar med industriprodukterna. Just det som ser lite läskigt ut i redovisningen är ju att försäljningen går ner helår 24 mot 23. Expandera lite på det och hur det ser ut framöver lite grann, vad du kan säga. Precis, och det här är ju väldigt olika mellan våra 3 affärsområden. Konsumentområdet växte med 22%, så där hade vi en väldigt fin tillväxt. Träsidan det har fortsatt att gå ner en del, och där har vi haft en svag byggkonjunktur som jag tror har börjat bottna ur nu. Så att vi bör nog kunna säga att det kanske kan vända andra halvåret i år. Bindemedelssidan är lite speciellt. Där har vi har några riktigt stora kunder, och vi är väldigt exponerade mot hotell och restaurang som har haft en tuff utveckling under det här året. Det är den bransch tillsammans med byggbranschen som har haft flest konkurser under 2024. Så att det är liksom, och hela index har gått ner rätt mycket. Så där har ju varit ett tapp liksom, rent volymmässigt. Sen är det en annan aspekt i det, och det är faktiskt en pandemi-Ukraina-relaterad aspekt. För under pandemin och Ukraina då skenade råvarupriser inom väldigt många olika segment. Både för oss och även för våra konkurrenter plastbindemedlen. Och det gjorde att prisnivån på bindemedel steg väldigt mycket, för allt det här sköts vidare ut mot slutkund. Sen efter, under 2023, slutet av 2023, då vände det istället brant neråt på råvarusidan. Så råvarorna gick ner jättemycket, både för då plastbindemedlet men också för oss. Och det har gjort att vi fick lov att anpassa oss även till den nya prisnivån som var när plastbindemedel sjönk. Vi var helt enkelt tvungna att hänga med neråt också för att inte vi skulle tappa marknad mot plastbindemedlet. Det gjorde inte att vi tappade våra marginaler, men däremot på topline, på omsättningen, så var vi tvungna att sänka den för att komma ner till normala nivåer. För jag brukar ta ett exempel. Citronsyra är en baskemikalie som vi använder oss av rätt mycket. Innan pandemin då kostade den 10 kronor kilot. När den pikade mitt i pandemin då kostade den 36 kronor kilot. Den gick alltså upp med 300% lite drygt. Och nu är den tillbaka på 12 kronor kilot. Och det är liksom, vi har ju liksom fick ju lov att skjuta fram allt det här till våra kunder under pandemin och vid Ukraina-tiden. Och sen när allting gick tillbaka, då har vi fått lov att anpassa oss till den nya världen. Vi försämrar inte våra affärer eller våra marginaler, men däremot omsättningsmässigt så blir det ju ett ganska brutal nedgång för oss, fast vi egentligen inte har tappat något jättemycket volym. Och det är problematiskt att förklara för en aktiemarknad, men så här har vår värld varit under den här tiden. Och nu är vi nere på en nivå som vi kan jobba på att växa ifrån istället. När vi pratar om priser där, vad är prisskillnaden för en kund som går från plastbindemedel till era material? De byter. Ja, de byter. Det är en liten skillnad. Men det är ganska, i och med att vi är en liten, det är inte jättestor skillnad, men i och med att vi är en liten komponent i materialet så blir inte prisskillnaden på den slutliga produkten så hög. Men plastbindemedlet versus
er produkt var väl frågan, tror jag. Ja, men det är ett antal, det är ett antal procent. Liksom. Det är liksom inte 300%. Nej, herregud. Utan det är liksom, vi pratar om inom 10% nivå. Liksom. Så på slutprodukten blir det inte så jättestor skillnad. Just det. Och om vi ser då på er varukostnad mot försäljning, bruttomarginalen helt enkelt. Vad kan du säga om den? Det är ändå inte jämfört med er, synbarligen är ni en högteknologisk materialverksamhet. Men bruttomarginalen är inte ofantligt hög. Men prata lite och guida oss lite på hur det ser ut framåt. Vi redovisar enligt en princip som heter funktionsindelad resultaträkning. Och då i vår bruttomarginal då trycker vi in alla fasta kostnader som vi har för produktionen, inte bara rörliga kostnaderna. Utan i det vi redovisar då är det ju kostnader för fabriken, för alla medarbetare som jobbar i produktion och så vidare. Så att den del som är för den rörliga kostnaden, och vissa andra bolag de redovisar bara den rörliga kostnaden som bruttomarginal. Vi är mycket högre än det vi ser på vår redovisade bruttomarginal. Vi låg på 25% bruttomarginal och då är det inklusive alla fasta produktionskostnader. Därav blir det en väldigt stor skalbarhet som ni förstår i och med att vi nu kan producera 5 gånger så mycket utan att behöva egentligen expandera våran fabrik. Men vi har sagt att vårt mål som vi tror att vi kan nå baserat på den rörliga bruttomarginalen det är att vi kan nå 40% bruttomarginal inklusive alla fasta produktionskostnader med volym. Alltså att vi kommer upp i volym. Så från 25 till 40%. Är 25 vad ni åstadkom 2024? Helåret 2024. Bästa kvartalet 2024 då låg vi på 30% och det var de kvartal vi hade högst volym. För det ser man liksom den här volymeffekten för oss. Och sämsta kvartalet då var vi på 12% och det var ett lågvolymkvartal som Q4 alltid är. Då har vi lägst försäljning. Men det är bara en volymeffekt mellan 12 till 30%. Så kan vi fortsätta driva på volymen uppåt, då kommer det här ticka på bra uppåt i bruttomarginal. Vi tar en fråga från en deltagare. Alla vettiga människor tycker väl att man ska bli av med mikroplaster. Ni skulle ju bli väldigt mycket hjälpta om det kom beslut till exempel från EU att om det finns bättre alternativ så måste man gå över till dem. Ser du några tendenser till det? Håller helt med dig där i den kommentaren. EU införde ett engångsplastdirektiv för ett antal år sedan med syfte att fasa ut plaster från olika typer av konsumentprodukter. Tyvärr så ska jag säga att det blev lite urvattnat det där i sin implementering. Så det har inte blivit några hårda förbud utan det har blivit att man ska märka produkterna att de innehåller plast och så vidare. Och det har inte riktigt fått den effekt som nog var syftet när det infördes från början. Så vi får se, nu sker det en revidering av plastdirektivet som ska vara klar 2026 och vi får se då exakt hur det utformas. Vi är med som en part här alltså remisspart för detta för att försöka få så att det ger en bättre effekt. För det var inte så bra som de själva, som EU hade trott. Det är väl summa summarum. Det mest tydliga blev att vi fick plastsugrör alltså vi fick papperssugrör istället för plastsugrör. Men det finns väldigt, väldigt många andra produkter som skulle må bra av lite hårdare regleringar. Någon mer fråga? Deltagarna? Vänta, du får den här. Jag undrar om ni är börsnoterade och i så fall vilken lista? Ja, vi är börsnoterade. Vi är på First North är vi på. Jag hörde First North är vi på. First North, ja. Hur har det sett ut med kursen annars? Ja, nu har den varit jättesur under ett antal år. Det är väldigt fascinerande för kassaflödet har gått rakt uppåt och börskursen har gått rakt neråt. Så att, vi får jobba på här att driva på kassaflödet ännu mer så att vi förhoppningsvis vänder. Vi tar en deltagarfråga till så rundar vi av sen. Ja, ABG har vi alltså uppdragsanalys med och men de är väl alltså fundamentalt positiva till oss. Sen så är det ju såklart att alla, och inklusive jag själv, vill komma nu till en lönsam tillväxt. Att vi har tagit oss upp över ett positivt rörelseresultat och det är dit vi ska ta oss så fort som möjligt nu.
Den här frågan, jag ska summera lite grann och trösta dig lite grann, även om det inte blir pengar av det direkt. Men så här ser det ut på många håll nu. En fråga där här är högst levande är AC Clyde Space som kommer efter kaffet här som gjorde ett kanonresultat, omsättningen. Men kursen går inte upp. Delvis är det här en följd av hur svensk marknad ser ut. När ProRing startade för 12 år sedan så var det en av de mer, det borde gått bättre höll på att säga, för att det fanns 100 bolag på First Note då. Det pikade på First Note med 600 bolag för 3 år sedan. Nu finns det 500. Det var för goda tider, för många bolag har kommit fram och många som inte höll måttet. Det gäller ju nu för oss att skilja agnarna från vetet och bedöma om det här är vete eller inte. Ett resultat är ju på gång och fortsätter ni jobba på så bör resultatet komma. Ja, det är vi rätt övertygade om att det kommer komma. Nu ska vi ta oss vidare till nästa steg. Med det så rundar vi av, tiden lider. Tack Mårten och Tack så mycket. Organ och Klick.